Nej, vi var inte äldre boende. Nej. Byggt 91 där. Vart är det? 91. Det är nog den där färgen målad. Det är rätt modern, den här nere i kinden. Står DEVE här. Mannamus. Ingen snabbhiss. Vad sa du? Ingen snabbhiss. Vidhävningar. K542-3-6. Mosshagestigen 7. Är det korridor här? Nej. Fan, det är också mycket handlare. Jag ska säga det är en styrning. Jaha, det är en fullminsis. Är det verkligen det? Ja, det är det faktiskt. Oh! Snabb start ner. Full minne för tre våningar. Det är lite overkill här, tycker jag. Så är den extra utrustad? Ja. Nu kör vi på nästa. Stoppknappen funkar inte. Nej, det gör inte på dem där. Jag tryckte på stopp när du åkte. Stannar inte. Där kan jag höra något blick här uppe. Ja, det var den andra hissen. Det var maskinrummet i den hissen där borta. Ja, det var det. Men hur fan funkar det då? Kanske till båda hissen, eller alla tre. Okej, K542-87, Mosshagestigen 6. Och här ser vi en sån här. Klämlis, det fanns inte på andra hissen. Akta väggen. Oj, fotoceller, just det. Nej, det var det inte. Jag ser bara hur den är ettan. Inte uppvägen. Man ska testa lite. Inte hoppa. Men här. Den åker ju sjunker ju lite. Hydraulik, det suger. Nej, I don't like. Men titta, det är en våning till där uppe. Eller, vänta, håll uppe dörren bara. Så är det ju så. Ja, det är dörr i vägen. Kom så, kan lite mer långsamma start, neråt. Nej, vi vänder. Nej. Ganska gott skick ändå. Ja, jag gillar bara. Men den andra hissen, jag tror att det här man har byggt från DEVE-sidan. Den här hissen är lite modernare. Och så sista. Oh, gott det där. Ja, det är samma. Det är två stycken i samma maskinrum. Man kanske har tre stycken till och med. Nej, det funkar inte. Det är lite för långt. Jo, nej. Det ska nog funka. Nya listor som är. Titta, den här är ju annorlunda färg också. Var någon färgkulör, eller? Nej, det är samma. Vänta. Ja, det är RØDE. Titta, det är RØDE som kakat om några tidigare. RØDE-märke. Ja, sådär. Rövida. Hur är kåne? Men titta här. Snus. In med schaktet i dig. Dör, dör. Klick. Gör det sant. Men titta här. Det är ju sned, den här. Ja, jag ser det. Den här är inte... Den här hissen är inte bra skick. Mm. Den här hissen är inte bra skick. Ändå har den fortsatt. Testa här bara. Jag vill sitta. Den ska åka till och den är lite... Den här är inte bra. Jag är rädd att vi ska sjunka ner schaktet nu när den åker ner. Ni är bak här. Jag tror inte det. Jag tror det är digitalt styr. Det är inte de andra, va? Jo, de andra tror jag. Okej, kom ut då. Gick vi iväg då. Håll den öppen.
Låter det något? Jag kommer åka ner. Jag kommer åka ner. Jag sitter ner också. Tryck det högst upp eller? Ja, högst upp. Tre hissar i en smäll. Tre hissar i en och samma maskin. Ja. Helt otroligt. Och de är datorstyrda allihopa också. Ja, inga relä eller något det sånt. Det är verkligen fint. Det är också bra. Det här är bonus där. Ska vi inte gå och kolla på uttran för det ska finnas levis? Jo, men vi går väl dit då. Ja, ja. Nu går det massvis här. That's it.